Hallå där. Suzuki, ja, vad tänker du på då? Jag tänker på motorcyklar. Och så var det länge, fram till 1987. Då kom den första bilen till Sverige, en liten Suzuki Swift, som satte rekord på två sätt. Det ena var ett bra rekord. Man hade lägre förbrukning än under halvliten, vilket var något nytt. Det andra rekordet var väl inte lika bra. Våra inbrottsexperter tog sig in i lilla Suzuki Swift på rekordtid utan nyckel. Och passande nog i det här avsnittet så kollar vi eftermarknaden vad det fanns för någonting man kunde köpa för att förbättra inbrottsskyddet. Nu kör vi det här avsnittet som alltså hade premiär 1987. Nu kör vi. Ett helt nytt bilmärke på den svenska marknaden ska vi konsumentgranska idag, nämligen japanska Suzuki. Suzuki som kanske är mer känt för sina motorcyklar. Och när man nu presenterar en bil så drar den faktiskt inte just mycket mer bensin än en motorcykel gör. Det är den första bilen på marknaden med en förbrukning på under halvliten per mil. Säger man Suzuki så tänker väl de flesta i Sverige inte på personbilar. Snarare motorcyklar, utombordar och faktiskt också lastbilar och terrängfordon. Men Suzuki har tillverkat småbilar ända sedan 1955. Och den nuvarande modellen Swift kom 83 och fick en ansiktslyftning med det här utseendet 1986. Ja, lilla Suzuki är onekligen en kompakt småbil. Den är bara 3,80 lång och har Sveriges snålaste motor enligt Konsumentverkets bränsletest. Suzuki finns både som 3- och 5-dörrars modell. Men den finns också som GTI och då har den en motor på över 100 hästar. Suzuki GTI är rena krutpaketet, toppfarten ligger på över 180 km i timmen och accelerationen 0-100 går på under 9 sekunder. Det är sannligen inte illa för en så liten bil. Ja, Suzuki är ju en liten bil och förvisso också ett litet märke i Sverige. I Japan däremot så är det en stor industrikoncern för tillverkning av diverse olika motorfordon. Men vågar man sig då på en sånt här litet märke när man ska köpa en ny bil? Ja, varför inte skulle jag vilja säga, för den här lilla Suzuki bjuder på en hel del intressanta lösningar. Suzuki ska i första hand konkurrera med bilar som Ford Fiesta, Volkswagen Polo och Opel Corsa plus åtskilliga andra japaner i samma storlek. Vad kostar då den här lilla Suzuki? Tredörran, ja den får man från 59,9 till femdörrars GTI kallad GXI för 78,8. Servicekostnaden för 3000 mil är 1532, vilket är något högt. Det är faktiskt bättre plats än man tror när man väl kommer in i Suzuki. Sätena har ovanligt lång justermån förresten och fin skålning i ryggstöden. En extra liten finess är inställbar ratt. Och det är ganska ovanligt för bilar i den här prisklassen. Instrumenten sitter bra direkt i förarens synfält och de viktigaste reglagen finns på fingertoppsavstånd. Enkelt och praktiskt. Notabelt ur säkerhetssynpunkt är förresten att det eftergivliga materialet i instrumentbrädan är mer än 5 cm tjockt. Här är en rolig finess förresten, elfönsterhissar. Det går att få som extra tillbehör. Utrymmet bak i en så pass liten bil som Suzuki, det blir naturligtvis begränsat. Ska man sitta någorlunda hyggligt så får man absolut inte vara över medellängd. Bakluckan är stor och går ända ner till stötfångaren, det är bra. Men annars är det inte mycket bevänt med bagageutrymmet. Någon stor väska, det går inte in, bara 4 små. Och något barnvagnsunderrede och insats, det är inte ens till att tänka på. På landsväg så märker man inte särskilt mycket av att Suzuki är så liten som den verkligen är. Den har bra ljudisolering och den går tyst även i svensk motorvägsfart.
Den har en väl avstämd fjädring som gör att den inte blir lika struttig som många andra riktigt små bilar. Men den är smal. En fullvuxen svensk får axelkontakt med passageraren. Annars är den väl som småbilar är mest. En kompakt kaross med fyra dörrar, stor lastlucka bak till. Och så är den förstås framhjulsdriven. Det gör den konstruktivt lik många av konkurrenterna, framhjulsdrift och tvärställd motor. Det är en bra början till goda vägegenskaper. Men den är också snål, snålaste bilen på den svenska marknaden enligt Konsumentverket. Suzuki drar bara 0,48. Tanken rymmer 33 liter och det ger en aktionsradio på ungefär Malmö-Gävle. Mer lämpad bil för stadstrafik än Suzuki får man leta efter. Den är pigg, hänger inte bara med trafikrytmen utan accelererar lätt ifrån betydligt större och motorstarkare bilar. Den är smidig, den vänder nära nog på en tioöring, den är lättkörd, styrningen är fingertoppslätt och växlarna går in som en varm kniv i ett smörpaket. Vad mycket mer kan man önska sig, tror jag? Ja, det skulle möjligen vara något mindre insugningsljud vid acceleration. För vid kraftigt ax så bölar den lilla motorn ordentligt tills den kommit upp i fart. Totalt sett är den riktigt rolig att hantera i tät stadstrafik och på trånga ytor. Och parkeringsutrymmen behöver inte vara speciellt stora. Det som andra bilar fått rata räcker ofta för lilla Suzuki. En fickparkering går också riktigt bra. Dels är karossen inte lika hög bak till som många av konkurrenterna och dels är de bakre takstolparna inte lika siktskymmande som på en del andra bilar. Dessutom slutar karossen direkt vid bakrutan och det ser man från förarplatsen. Så därför så är det inga problem att göra en fickparkering. Också på vår hala slalombana så går det riktigt bra. Suzuki är följsam och mycket lätthanterlig trots de här snabba kurskorrigeringarna. Inte ens när vi ökar farten på tillbakavägen blir det några problem. Se själva hur det går att stryka konerna nästan som en go-kart med Suzuki. Och det är ett bra betyg på det här hala underlaget. Att den är lättsam och följer väl förarens intentioner, det märker vi också på vår teststräcka i skogen. Det är i stort sett bara att styra med Suzuki så går den dit man vill. Några sladdar och besvär ens på det här hala underlaget, det upplevde vi inte alls under testkörningen. Det är faktiskt riktigt roligt att ratta den lilla Suzuki. Det här är en kul detalj. Spärren för motorhuven manövreras med huvmärket. Under huven så hittar vi en fyrcylindrig 1300 motor på 76 hästar. Motorinstallationen är gjord snyggt, inte allt för hopgjutrat och de vanligaste servicepunkterna sitter väl åtkomliga. Men det gäller den vanliga Suzuki 1300 det. Under huven på den snabba GTI-modellen så ser det helt annorlunda ut. GTI-motorn är också tvärställd på 1300 kubik men den har dubbla överliggande kamaxlar och fyra ventiler per cylinder plus bränsleinsprutning. Så under GTI-huven så är det ganska välfyllt och hopträngt. Effekten är 101 hästar. Lilla Suzuki är som de flesta andra moderna småbilar och det betyder en tvärställd motor, det betyder kuggstångsstyrning, framhjulsdrift och vanliga fjäderben. Det är konstruktion 1A skulle man säga när det gäller att göra en småbil idag. Men Suzuki har gått ett steg längre. Man har förfinat det hela lite grann. Och ett exempel på det ser vi i den här stora krängningshämmaren. Fördelen med den det är att man får en stadigare bil med bättre väghållning. Alltså ett sätt att göra en sån här vanlig konstruktion lite mer avancerad. Men det här är inte speciellt avancerat. Det är ju nästan som man blir rädd när man får se en sån här undersida med massa skrovliga utpressningar plus såna här spalter där fukten kan tränga in. Spalter hittar vi förresten också här. Men som tur är med en så pass undlig och gammaldags konstruktion så har faktiskt Suzuki galvaniserat trösklar, skärmar, huvar och dörrarna. Dessutom har man gjort en ordentlig ML-behandling, alltså den gamla klassiska rostskyddsbehandlingen. Så trots att det ser ut så här så tror jag man kan vara ganska trygg när det gäller kommande rostangrepp. Här är förresten en liten rolig detalj i avgassystemet. En ordentlig skarv med en ordentligt kraftig bult gör att det är lätt att ta isär. Resten av avgassystemet bakåt är förresten ett enda rör, alltså enkelt att byta. Tanken får väl godkänt, den ligger långt in i bilen. Ja, långt och långt förresten, så långt den kan med en sån här kort bil.
Det är alltså bra ur påkörningssynpunkt. Och bakvagnen, ja, vi känner igen en hel del grejer från Golf, den här U-balken. Men inuti den så har Suzuki lagt en torsionsrör. Och den verkar också som kränghämmare, alltså en positiv verkan för vägegenskaperna. Dessutom har man inte fjäderben som är så vanligt på många andra småbilar. Istället har man en vanlig fjäder och en vanlig lös stötdämpare. Enklare att jobba med och billigare när man ska reparera. Visst måste man väl tillstå att lilla Suzuki har en hel del roliga och intressanta konstruktionslösningar. Men hur ska man då kunna placera den på den svenska marknaden? Ja, den är mycket bra att köpa. Priset ligger väl till mot konkurrenten och man får faktiskt en hel del för pengarna i lilla Suzuki. Det är också vanligt att nya märken så att säga vill köpa sig in på marknaden i form av en låg prissättning och det kan man givetvis dra nytta av som köpare. Den blir också bra att äga. Den har låga fasta kostnader, rekordlåg bränsleförbrukning och förhållandevis hygglig nivå på reservdelar och service gör säkerligen att det blir billiga mil med lilla Suzuki. Men att sälja där är mer tveksam, det blir inte mer än acceptabelt. Ett så pass nytt märke som Suzuki är osäkert på marknaden. Begagnat bilköparna vet knappt vad det är för bil och det sänker priserna. Men de sänkta priserna har mer med att göra att märket är okänt än att bilen skulle vara dålig. Andansvärdet kan säkerligen rätta till sig ju mer känd och uppskattad bilen blir. Men vi är inte helt färdiga med vårt omdöme om lilla Suzuki. Först ska vi titta på en annan viktig detalj, nämligen hur säkra låsen är. Låsmeden Tord Jarkell ska ta sig in utan nyckel. Han ska försöka dyrka upp låset på lilla Suzuki. Frågan är, ska han lyckas? För en del lås har gjort mycket motstånd. Han har inte kommit in på vår provtid 10 minuter. Men här tar det inte 10 minuter, här tar det 15 sekunder att öppna dörren utan nyckel. Polisman Tony Paulsson, han ska använda inbrottsverktyg utan att för den skulle göra någon åverkan på bilen. Och så här går det nästan rekordsnabbt, bara 15 sekunder. Ja, uruselt är kommentaren av våra låsexperter när det gäller låsen på lilla Suzuki. Törs vi hoppas på en förbättring? För det finns bilar med lås som är nästan omöjliga att forcera för inbrottstjuvar, så de tekniska lösningarna, de finns. Så länge låsen är så här dåliga så är det en blomstrande marknad med olika larm som tillbehör. Och vi ska titta på hur ett modernt larm kan fungera. Med en infraröd sändare, stor som en cigarettändare, aktiverar vi larmet och en signal på rattstången bekräftar att nu är larmet inkopplat. Små avkännare slår larm när en dörr, motorhuv eller baklucka går upp. Och krossar tjuven ett fönster, då händer det här. Det räcker att handen kommer in i kupén för att sensorn för ultraljud ska känna en förändring och utlösa larm. Om tjuven ändå lyckas forcera det första larmet så aktiveras nästa när stereons förbindelser bryts. Och att starta bilen är omöjligt med inkopplat larm. Utan gnista från stiften så förblir motorn död. Ett inbyggt wattpass känner av förändringar i karossens lutning. Oavsett om man försöker stjäla ett hjul eller boxera bort hela bilen så händer det här. Det är bara att hoppas att också tjuven läser varningstexten innan han gör sig besvär. Det här var en typ av larm och priserna varierar, men upp mot 4-5 000 kronor får man vara beredd att betala för ett komplett larm. Det allra senaste är försäkringsbolag tillsammans med Motormännen som sänker priset på larm. Allt för att stimulera fler konsumenter. Men ännu är vi långt ifrån det norska systemet där försäkringskunder med larm får lägre premie eller helt slipper betala självrisken. Ett annat stöldskydd hittar vi på Golf GTI, en särdeles populär bil bland biltjuvar.
omöjliga att starta, säger dekalen som ska stoppa GTI-tjuvarna. Och VAG har konstruerat en bränslespärr som byggs in vid bilens tank. Och det är först sen ägaren slagit in en personlig kod som bilen går igång. Koden är hemlig också för bilverkstaden. Flera Golf GTI-ägare har hört av sig till oss och klagat över att larmet har aktiverats under färd så att bränsletillförseln har strypts och bilen har stannat. VAG i Södertälje bekräftar de här problemen och säger att det var en barnsjukdom som nu är över. Cirka 1000 Golf GTI har hittills utrustats med det här nya stöldskyddet. Det här är en annan typ av stöldskydd. Inget vanligt glitter utan ett försök att stoppa biltjuvar. En plugg i avgasröret som hålls fast av ett rejält lås. Motorn startar men kvävs efter någon sekund och dör. Avgaslåset kan tyckas vara en genialisk lösning, men som med alla bra idéer har det sina brister. Startförsöken kan leda ner bensin till katalysatorn på avgasrenade bilar och ge skador. Så kolla med bilfirman före montering. Priset ligger runt 350 kronor. Det finns en mängd olika idéer om hur man kan stöldskydda sin bil. Och här kommer några fler exempel. Ett växelspakslås som gör att bilen blir omöjlig att växla. Priset ligger runt tusenlappen inklusive montering. Eller varför inte helt enkelt en härdad kätting som man kedjar fast bromspedal och ratt och låser med ett rejält hänglås. Priset är 240 kronor. Det allra senaste vi har hittat ute i handeln, det är en nummerplåtshållare med lås. Idén bygger på att en bil utan nummerplåt inte är attraktiv att stjäla. En bil utan nummerskylt uppmärksammas ju mycket lättare. Därför så tar man helt enkelt med sig nummerskylten in på kvällen. Priset för nummerskylthållaren är 270 kronor. Det verkar inte vara någon måtta på idéerna. Ja, det där med vårkänslor, det kan vara lite lurigt ibland. Ja, det börjar ju våras så smått och en grupp som alltid ligger i startgroparna så här års, det är motorcyklisterna. Och i nästa program så ska vi ge tips till alla som har tagit tungt MC-kort och står inför att köpa sin första MC. Och annorlunda motorcyklar blir det också. Vi hoppas bland annat kunna visa vad vi tror är världens största MC. Nytt trafikmagasin om 2 veckor igen. Till dess, ha det så bra. Hej då. Hallå där, gillar du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag. Nu kör vi.